Jag avvänd. Är det det? Avvänd. Vad är avvänd? Hej. Så att den är. Där är Ellen. Det gör som en Magda. Okej, nu ska du se på en megafinne. Där. Vi till två i. Det här kommer jag lägga upp sen. Hej Lisen. Tre i. Måste ju ta de här pipparna när det är... Säg hej till klass. Lisa. Tre. Lisa. Zoom. Jag har gjort det. Nu är du på Zoom. Är den med? Katarina. Yes, 5 minuter. Nej, nu ska vi gå. Och 9. Vad ska jag säga? Yes. Yes. Ix. Och x är 10. Nu fail. Räkna ord. Mix. Mega på. Kolla här, kommer mixen. Mix. Mega på. 1994 skulle komma. Mamma mix. Mamma. C. C. Istället för DCD. Yes. Så ska det vara. Ja, men du. Jag får ni lugna ner. Nu har jag skrivit om flera gånger här. Jag har inte sagt det. 1000 minus 100. Visst. Vad har vi här sen då? Då har vi 100 minus 10. Här skriver man 1994. Och MDCCCCCCCVV. Åh, fan. MCMXCIV. Yes. Men det var inte så jag. Jag ska ha min tanke. You're beautiful. It's true. Lägg av, okej? Sluta. Här är Ellen alltså som smsar med min mobil. Hon smsar med Isabelle. Hon smsar med Isabels för rosa mobil. Hon dricker också det rosa mineralvatten. Kan man kolla lite närmare på Isabels sönderpillade så här? Den är också rosa. Nej, det var en hårmask som gjorde ont. Förlåt, vad är det? Ja, så kan det gå. Det är Magda som har uppgått. Magda, men det kan jag. Det är faktiskt flytande eyeliner från H&M. Oj, vad är det är 10 ord om du beslutar på te. Gryta. En. Den grytan. Du är ju lite bakom flötet. Det var inte kul med det. Gryta. Bröd. Vad betyder ens det? Vad betyder ens det? Man har inte alla hästar hemma, så att säga. En liten skrule. Det är staket 1. Staket. Alltså, fan. Jag jobbar i alla fall på lektionen. Det är skillnad för Magda. Du, jag har jobbat och jobbat. Och nej, en. Inga kommentarer. Tarro! Ännu flättet vill du vara med. Alltså det är inte lätt att vara så här bra jämt. Anna är tuttfia. Tuttfia, tuttfia. Anna är en tuttfia. Okej, så då. Det är helt still. Jag kan bara tänka på Bebbe vid tanken. Ja. Dog lite där, kände jag. Ska vi... fortsätta, kanske. Nej, Magda, sluta. Jag känner mig stressad nu. Kan du sluta filma? Nu! Sluta filma! Sluta då! I got it all on TikTok.